Jag vill berätta om vad som kan hända när man far till Dalarna en vända. Jag hade träffat en gullig liten kulla. Vi skulle ta en kaffe och en bulla. Men hon dök inte upp som är svämt. Kan ni gissa vad som hänt? Jo, jag var på fel vik, rätt vik. Jag satt som en idiot och väntade på fel vik, rätt vik. Hon satt på fiket mitt emot. Ja, jag var på fel vik, rätt vik. Men orten helt oavsett om det finns fler fik. Ett fik kommer se till att gå på det som är rätt. Annars går det snett. Ja, annars går det jättesnett. Jag satt och väntade på kopparna och glasen. Så rastlös och jag tänkte att vad fasen. Vad är det för en Stina bara svika? En snubbe som vill bjuda en på fika. Och känner mig så blåst där jag satt. Tänk om jag hade vetat att jag hamnat på fel vik, rätt vink. Jag satt som en idiot och väntade på fel vik, rätt vink. Hon satt på fiket mitt emot. Ja, jag var på fel vik, rätt vink. Men orten helt oavsett om det finns fel vik. Ett fink på land, se till att gå på det som är rätt. Jag satt där övergiven och förlägen tills jag såg fiket på andra sidan vägen. Förstod jag måste missuppfattat platsen och rusade dit över där jag satt. Men inte märkte jag min klant att hon precis gjort likadant. Så jag var ändå på fel fik. Jag satt som en idiot och väntade på fel fik, rätt vink. Hon sprang till fiket mitt emot. Ja, jag var på fel fik, rätt vink. Men orten helt oavsett om det finns fler fik än ett fik. Och så är det till att gå på det som är rätt. Regel nummer ett. Av bland låtkategorier så tror jag att det här tillhör den checka kategorin eller så. Men jag var kär och vägrade att ge upp en dröm som hon åt högde många tekopp. Men kopparna de tog mig ut sin rätt sen när jag fick rusa in på toaletten. Och på den korta kisspausen att hon går in och ut sen här med här skattdelen. Jag ska bli med för även nu. Bup, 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 bup. Och än idag går tankarna till fiket. Och dagen jag körde drömmarna i diket. Och jag kan undra när jag ser tillbaka. Hur ska en kille någonsin få smaka på kärlekens mysterium? Om han är så jävla dum så han går in på fel fik, rätt vink. Jag satt som en idiot och väntade på fel fik, rätt vink. Och satt på fiket mitt emot. Att jag var på fel fik, rätt vink. Men orten helt oavsett om det finns fel fik, rätt vink. Och det ser till att gå på det som är rätt. Jag fel fik, rätt fik. Men inte enklare än då är att om det finns fler fik, rätt fik. Kompis, se till att ha mobilen på. Det går bättre då. Då!